Välkomna till vår film som ska spegla kvartal 1 2025. Vi står här i Nacka Grace i Nacka, Stockholm. En fantastisk kvarter som vi har byggt här och som är precis inflyttat. Det är byggt i nyklassicistisk stil, alltså tidigt 1900-tal. Det är oerhört charmigt. 169 lägenheter. Och när vi la ut de här lägenheterna så har det varit nästan 40 000 sökande på bostadsförmedlingen och vår egen bostadsförmedling. Helt otroligt. Och där ser man, bygger man attraktiva produkter i attraktiva lägen så är det en oerhörd efterfrågan. Den är fullt inflyttad. Det är några lokaler kvar som vi håller på att färdigställa. Så till sommaren så är ju huset helt komplett med kommunens arbeten och så vidare utanför. Det är absolut sevärd byggnad, tycker jag. Vi ser ju också en fantastisk innergård som också är i princip klar. Den ska bara växa till nu under våren också. Vi vann ju pris också för fastigheten där vi vann Sveriges finaste nyproduktion 2024, vilket vi blir väldigt stolta över. Ja, det har hänt mycket under kvartalet som jag inledde med. Vi har ju då frånträtt våra fastigheter i Göteborg, de kommersiella. Inte alla nu, va? De fyra som vi sålde här till PG har nu frånträtts, 3 gårdar och 1 i Högsbo. Vi har köpt ett fantastiskt markområde i Stora Sköndal. Ett väldigt vackert beläget vid Drevviken. Ett stadsutvecklingsprojekt där det kan bli över 1000 lägenheter. Så småningom, det ska ju nu börja jobba med planering och så vidare. Sen har vi ju då tillträtt Sergelskrapan. Där vi jobbar för fullt med tillstånden på vår fasadrenovering. För vi vill ju återskapa denna prestigebyggnad, får man väl säga, mitt i innerstan till dess ursprung. Alltså 62 byggdes den, så att nu ska vi försöka göra en modern tappning av hur den såg ut en gång i tiden. Vi har också lyckats hyra ut de 2 översta kontorsvåningarna och inte minst Space Arena, de 2 nedersta våningsplanen har vi hyrt ut till Stureplansgruppen. Så att det har ju hänt väldigt mycket här med Sergelskrapan på väldigt kort tid. Men det är klart att med alla de här stora affärerna så påverkas vår balansräkning. Så det har varit roligt att höra lite, Anna, hur ser styrkan ut? Ja, och då börjar jag på tillgångssidan där vi har våra fastigheter som den enskilt största tillgången. Där som har ett värde på 68 miljarder. Där de här affärerna som Hans pratade om har påverkat positivt med netto 2 miljarder. Vi har också fortsatt våra investeringar. 524 miljoner har vi investerat totalt i ny- och ombyggnation under det här första kvartalet. Vi har startat 2 projekt, 216 lägenheter och båda de projekten är i Göteborg. Vi har också färdigställt projekt, 343 lägenheter, varav då en del av dem är i det här fantastiskt fina huset. Och sen då så har vi haft värdeförändringar ungefär på strax över 100 miljoner under kvartalet. Inte på grund av några eller direktavkastningskravsförändringar utan det är ökade driftnetton som har påverkat det positivt. Vi har även passat på att återköpa lite fler aktier, 5 miljoner aktier till och med. Vi tycker att det är en liten rabatt i aktien så då är det bra att passa på. Totalt har vi återköpt 10 miljoner aktier med ett snittkurs på 46,17. Och vad blir då den här totalen av detta? Jo, en belåningsgrad på 47%, vilket innebär 1 procentenhet högre mot vad den var förra kvartalet. Och en soliditet på 44%. Så det här är en bra stabil grund i de så här oroliga tider att stå på. Ja, det känns ju enormt starkt att kunna luta sig mot så starka finanser. Och även resultatet, måste jag säga, speglar vår affärsmodell håller även i de oroliga tider som du nämnde som råder just nu med handelskrig och krig på riktigt och tullar. Och, det är mycket i vår omvärld och ändå kan vi leverera ett sådant resultat. Alltså bara som exempel, förvaltningsresultatet är då upp 16% för kvartalet. Och
Våra vakanser är 3% ekonomisk vakans. Så vi står oss starka även i dessa oroliga tider. Men Susanne, det är roligt att höra lite mer om resultatet också. Ja, precis som du säger så förvaltningsresultatet 16% upp, landar på 314 miljoner, vilket är då ungefär 40 miljoner högre mot vad det var förra kvartalet eller förra året, första kvartalet. Driftnettot upp 7%. Med då 30 miljoner upp och då har vi vårt finansnetto också som påverkar positivt. Det är 14% förbättring, också 30 miljoner förbättring där. Och vad beror det på då? Vi har faktiskt haft snittskulder på 2,3 miljarder högre mot vad det var i Q1 2024. Men det är helt enkelt på grund av att räntan har gått ner. Snitträntan har varit 70 punkter lägre det här kvartalet mot vad det var förra året. Så när vi går ur kvartalet har vi en snittränta på 2,50. Och det här blir en räntetäckningsgrad på 2,8 gånger för det här kvartalet. Om vi tittar på sista raden så har vi ett resultat efter skatt på 570 miljoner och det är hela 240 miljoner bättre mot föregående år. Så det var en liten kort summering med många olika siffror. Ja, det här året har ju börjat jättestarkt och jag känner att det är bara starten. Och så när vi kommer stå här de nästa kvartalen så kommer jag förhoppningsvis kunna leverera än mer till både aktieägare, medarbetare och alla intressenter runt omkring oss. Så att jag ser jättemycket fram emot det här året som kommer. Men framförallt innan jag står här nästa gång så är det årsstämma imorgon. Så att välkomna och komma och titta på oss då. Så tack så hemskt mycket för att du lyssnade. Tack.